Hej, välkommen till Stockholms skärgård. I år firar vi ju ett första maj på ett helt annorlunda sätt än vad jag hade tänkt mig. Jag hade hellre varit och mött er nere i Bysis, eller Villa Mano eller på några Bantorget. Men så blev det inte i år. Utan istället så får vi mötas digitalt via internet. Det här första maj så känns det ju inte som att man har lust att stå och hålla ett vanligt brandtal. Mycket av tankarna går ju till de människor som har dött och deras anhöriga. Mycket av tankarna går till de som isolerar sig, inte minst våra äldre. Mycket av tankarna går till vårdpersonalen som istället för bara ett verbalt tack kanske skulle behöva ett besked från styret i Stockholmsregionen om att man skulle dra tillbaka varslen för de läkare och undersköterskor som jobbar på Karolinska sjukhuset. När vi väl har kommit förbi covid-19-pandemin så kommer massor med utmaningar och vänta arbetarrörelsen. För närvarande så har vi en situation där 7000 operationer i veckan blir inställda. Vi har uppenbara brister och bekymmer i äldreomsorgen. Där Det visar sig att på 80-talet gick folk som arbetade hemtjänsten hem till fyra personer om dagen. Idag så får den som arbetar i hemtjänsten gå till 12 personer om dagen. Folk som arbetar på timme Folk som arbetar utan att ha fått någon utbildning är inte en särskilt bra idé om man ska skydda de äldre från att drabbas av pandemi och sjukdom. Vi behöver ha bättre villkor för vårdens och och det är ett skälen till varför jag tycker att vi genomför dagens första maj demonstration. Jag känner också stor oro för, arbets för arbetslösheten. Vi Stockholm har under många, många år varit förskonade från arbetslöshetens gissel men vi ser nu hur varslen ökar snabbt. Hälften av alla varsel som har lagts i Sverige har lagts i Stockholmsregionen. Hotellen, restaurangerna, en lång rad företag verksamma i Stockholms, Stockholmsregionen, besöksindustrin drabbas hårt. Många av våra vänner och kamrater kommer att bli arbetslösa. Vi kommer behöva en helt annan näringspolitik, en helt annan arbetsmarknadspolitik för att kunna hantera en situation med en skenande skyhög arbetslöshet. Jag tror att den här våren, som vi kommer att minnas länge, kommer det, på andra sidan pandemin, på andra sidan allt det mänskliga elände som vi nu ser, så kommer det också att ändra det politiska klimatet i Sverige. Jag tror att det är slut på skattesänkningarnas tid, slut på privatiseringarnas tid. Jag tror att det kommer att finnas ett brett folkligt stöd för att bygga en välfärdspolitik där vi hjälps åt gemensamt. Både för att värna och utveckla välfärden men också för att se till så att det finns arbete åt hela folket i Sverige och i Stockholm. Ha en riktigt god första maj.